Sarabi! Ja, Scar. Var har du dina jägare? De gör inte sitt jobb. Scar, det finns ingen mat. Jorden har gett sig av. Nej, de letar inte tillräckligt noga. Det är över. Det finns inget kvar. Det enda vi kan göra är att lämna Lejonklippan. Vi går ingenstans. Då har du dömt oss till döden. Må det så för er. Du kan inte göra det. Det är jag som är kung. Jag gör precis vad jag vill. Om du var hälften så mycket kung som Mufasa var. Jag är 10 gånger mer kung än Mufasa var. Mufasa. Nej, det är jag. Simba, du lever. Hur är det möjligt? Det gör detsamma. Jag har kommit hem. Simba? Simba! Oh, jag är lite överraskad över att se dig vid liv. Ge mig ett skäl varför jag inte ska slita dig i stycken. Och Simba, du måste förstå. Pressen att regera ett kungarik gäller inte längre dig. Kliv ner, Scar. Åh, ja visst skulle jag det, självklart. Emellertid, det finns ett litet problem. Du ser dem. De tror att jag är kung. Det tror inte vi. Simba är den rätte kungen. Du väljer själv, Scar. Kliv ner nu eller slåss. Oh, måste det här sluta med våld? Jag skulle avsky att bära ansvaret för en familjemedlems död. Håller du inte med, Simba? Det där funkar inte, Scar. Jag har lämnat det bakom mig. Ja, men resten av dina undersåtar, har de glömt det? Simba, vad är det han pratar om? Ah, så du har inte berättat din lilla hemlighet? Nå, Simba, nu har du chansen att säga det. Berätta nu vem som bär skulden till Mufasas död. Det är jag. Det kan inte vara så. Säg att det inte är så. Det är så. Just det. Han erkänner mördare. Nej, det var en olycka. Om det inte vore för dig skulle Mufasa fortfarande ha levt. Det är ditt fel att han är död. Förnekar du det? Nej. Då är du skyldig. Nej, jag är ingen mördare. Och Simba, nu är du illa ute igen. Men den här gången kan pappa inte rädda dig. Och nu vet alla varför. Simba! Ja, men det här verkar bekant. Var jag sett det här förut? Ja, nu minns jag det. Det var ju så här din far såg ut just innan han dog. Här är min lilla hemlighet. Jag dödade Mufasa. Mördare! Nej, Simba, snälla. Berätta sanningen! Sanningen finns i betraktarens ögon. Okej. Jag gjorde det. Högre så de hör dig. Jag dödade Mufasa!